Välkommen till platsen Gud glömde. Vi gör den här affären. Sen begraver vi den här konflikten en gång för alla. Tack ska ni ha. Hej lillebror. Oskar! Nu sitter vi här, vi tre, va? Vems idén var att sälja till oss ens? All skit som har hänt oss. Den är orsaken till allt det här. Vi ska betala mer, fattar du det? Det är mitt fel allt som har hänt dig, Lasse. Jag saknar min bror. Tom. Hej, brorsan. Till Oskar tar borget. Jag har sett saker du har gjort även när du trodde att du inte sa det. Vad fan är det med dig? Vad har du inte fått? Vi pratar inte om det. Du är inte som vår pappa. Nej, jag är värre. Jag blåser huvudet av dig och säger vad jag är. Vad händer med Valmors då? Ska de slängas av ön? Ljug inte mer. Mikael, han lurar mig, så allihop.